Kajson. Härligt skott och vilket mål han gör! Robin Kajson! Oj, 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 oj! Det där kommer också segla. Han är bekväm där med sin vänster fot. Kajson, han kör och fint fram i mitten och Kajson! Åh, oh, vilket mål! Vilket mål! Vilken strut han gör, Robin Kajson! Smeker upp den här bollen mot krysset. Ja, jättebra spelat. Bra släpp också av Crespo. Sitter otagbart framåt. Perfekt. Quaison som lägger fram bollen till sig själv. Och så slår han till helt otagbart. Det ser spännande ut. Tre AIK-spelare finns i straffområdet. Här kommer inlägget. Den går mot Kenny Igbunanike i stolpen. På returen är det mål. Ledning för AIK 2-1. Samtidigt som Quaison bryter sig igenom, fintar och Quaison, oj, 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 oj! Ja, det är så snyggt, så vackert, fantastiskt mål av Quaison. Och det är 6-0 för AIK. Visar bollen och så gömmer vi den bakom och sen har vi Jonsson uppe på läktaren och köper korv och så har vi nu Aske som är väldigt, väldigt hjälplös och en prydlig chip i borta hörnet. Här är Quaison. Nu skjuter han själv! Åh, ett drömmål! Titta på honom!